and be as relaxed as you can this be. Is a, these this are is live the World Trade Center. Something else has just happened at the World Trade Center. Yes, in fact, this is the first tower which is falling to the ground, about half an hour before the second one came crashing down. The tower is down completely, according to our producer. The side of the tower has come down onto the street. The way that the smoke is billowing here, Lloyd. To Peter Jennings and the network to listen to the very latest. Not there anymore. That should be it. Thanks very much. It has completely collapsed. The whole side has collapsed? The whole building has collapsed. The whole building has collapsed? The building has collapsed. That's the southern tower you're talking exactly. about. Exactly. The second building that we witnessed the airplane enter had been... So the southern tower was the first to collapse, and here is the moment when the second plane crashed into that southern tower before its collapse. You can see that this is the building we've just seen crash to the ground. This is the dramatic moment when the second plane hit the building just 18 minutes after the first plane had crashed into the other tower of the World Trade Center. And we're told, there are reports that one of those two planes was a plane traveling from Boston to Los Angeles, carrying more than 150 people on board, including 10 crew and the pilots clearly, and the flight attendants. We don't yet have passenger numbers or further details of that other plane that crashed into the World Trade Center in New York, other than reports that that too was traveling from Boston. And we still don't know about the third plane that crashed into the Pentagon, where that plane was traveling from, or indeed the fourth plane that's reported to have crashed in Pittsburgh, south of New York. We're also still waiting for confirmation of the car bomb at the State Department, reports we had earlier on that. So here's that second tower collapse, half an hour after the first. What we feared would happen, happened. Well, we've said earlier this is like some nightmare scenario from a horror film, some kind of Hollywood blockbuster. We're now learning that fighter aircraft are patrolling the skies over Washington. You can see that second plane crashing into the tower again. These scenes from New York, but... In Washington, yes, there are reports that fighter aircraft are patrolling the skies amid fears of further terrorist attacks, which is really making this more like some kind of incredible and horrific Hollywood film script. This sort of thing never before seen. Anywhere, not just this is an unprecedented act of terrorism, and as we said, for whoever is responsible from their point of view, obviously an enormous success. Many casualties, many deaths. Yes, and that news, Leslie, that there are fighter planes in the skies over Washington is quite surprising, really, because we now must be a couple of hours since the first attack, and it's strange, really, that the fighter planes went up a lot faster. It's surprising how slow America seems to have been to react to this assault on the country. Clearly, though, this is something unprecedented. This has taken America by surprise. They will have lots of contingency measures, but something on this scale is simply unprecedented. Yeah. It is unprecedented. But it's still strange they didn't get something up in the air faster to actually try and protect the country, given that it was quite clear very early on that we had two planes hijacked into the Trade Tower. Once we had the third one over the Pentagon, it was surprising that the military didn't act faster, because they're prepared for just this eventuality. The many key buildings in Washington were evacuated following that explosion of the third plane that went into the Pentagon.
And politicians have been giving their reaction. One Republican from Iowa said, I'm asking myself if it can happen in America. And as he said, as we've realized today, obviously it can. There's a huge explosion and fire at the Pentagon today, prompting the immediate evacuation of the headquarters of the American military. All government buildings were later ordered to be evacuated as another explosion, as we've reported, was heard near the State Department. And shock in America. And across the world, we've had reports of sympathy, condolences from world leaders, from President Jacques Chirac, from Prime Minister Tony Blair of Britain. The American Secretary of State Colin Powell is cutting short a trip to Peru to head back to Washington. And President Bush, who spoke out shortly after the first explosions at the World Trade Center, has cut short a trip to Florida to immediately head back to the American Capitol. Colin Powell said, a great tragedy has struck our country. It will not affect the nature of our society. We'll find out who's responsible for this and bring them to justice. Colin Powell was in Peru holding talks with the President Alejandro Toledo. It was his first tour to South America, and he had been due to head to Colombia, but clearly he's cut that visit short. And he's on his way back to Washington. And apologies again, we've just lost the pictures for a moment there, but in Somerset County, Pennsylvania, about 80 miles to the southeast of Pittsburgh, Pennsylvania. That's the incident. That's what we are hearing. Started crying and bawling. And I'm standing next to a fireman. He said, yeah, they just bombed the Pentagon, too. Our colleague, Jeff Grief, well, we have a little more sound here from witnesses. I'm with the firewall company. The doorman goes to me, wow, I never seen a plane flying so low. And we looked out at it, all of a sudden, boom, it seemed like it wasn't even real. And we came running over here closer to the place, and all of a sudden we saw the other explosion. I don't know. I was in B Tower. A Tower. What floor were you on? B1. What floor? First one. What happened? Tell me. A big explosion happened. Some guy came out. His skin was all off. I helped him out. This is him all over. There's people jumping out of windows. I've seen at least 14 people jumping out of windows. It's horrific. I can't believe this is happening. Anything else that you saw? Were you there for the second hit by the plane? Yeah, about 10 minutes later, the second building went off. Did you see it? Yes, I saw it. It just blew up. A big explosion. People started running. It was just chaos everywhere. Yes, I was right there. I was down in the basement, came down. All of a sudden, the elevator blew up. Smoke. I dragged the guy out. His skin was hanging off. And I dragged him out, and I helped him out to the ambulance. Thank you. The words of some of the witnesses here in Manhattan this morning, and the pictures of what will, I suspect, before this is over, go down as one of the most horrific days in our lifetime. We're joined by our colleague, CNN's Jeff Greenfield. Aaron, you know what? In 1993, when terrorists bombed the World Trade Center, their plan was to knock one of the towers into the other, bringing them both down. That disaster was averted, and bad as that was, in a sense, America was lucky.
another terrorist attack in the planning was interrupted to blow up the Lincoln Tunnel and submerge dozens, maybe hundreds of people. At the eve of the millennium, a terrorist, a suspected terrorist, was intercepted, you remember, at the Canadian border on his way to Seattle. On his way to Seattle. And I know that not so long ago, former President Clinton, in a private talk to a group, ruminated on how lucky the United States has been over the years to, with the combination of luck and the skill of anti-terrorist people, to avoid such things. What we are seeing now is nothing less than the worst nightmare that one could imagine come to life, probably worse than anyone could have imagined. You may remember that Tom Clancy wrote a novel that ends with a terrorist hijacker crashing into the Capitol. The worst act of terrorist violence on American soil, the Oklahoma City bombing, killed fewer than 200 people. All we know today is that tens of thousands of people worked in that complex that has been destroyed. And I hate to say it this way, but this may be the day that America's luck ran out. Right. It is hard, isn't it? I mean, you look out here, and you see the Statue of Liberty to the right, and these buildings off to the left, the attacks on Washington. We don't know a lot about who's behind this or what this is all about, but the symbolism of these attacks is extraordinary. It's extraordinary. CNN's David Ensor is in Washington, and he joins us. David? Aaron, I'm talking to U.S. officials who are obviously working on who is responsible for this. Their working thesis is that this is overseas terrorism, not domestic. They say they cannot rule out additional attacks yet to come. In terms of claims of responsibility so far, there is an Agence France-Presse report in which a group with the word Palestine in the name claims responsibility. And there is also a report quoting personnel close to Osama bin Laden, the fugitive Saudi accused terrorist, denying that that group was involved. But again, U.S. officials say they can't shed any light on whether these reports are correct or incorrect. Usually when this kind of attack occurs, you have claims of responsibility from all sorts of people who had nothing to do with it. So it's a very fluid situation at this point. But the Central Intelligence Agency of the United States has been evacuated from its headquarters in Langley, Virginia. There are some key personnel still in the headquarters. Ja, New York och Washington har alltså utsatts för våldsamma terrordåd. Två passagerarplan har kraschat rakt in i World Trade Center som finns inrymt i de båda byggnader som kallas för Twin Towers i New York mitt på Manhattan. Båda tornen har kollapsat. Även det amerikanska försvarshögkvarteret Pentagon i Washington har träffats av ett plan och delar av Pentagon har rasat samman. Det har rapporterats om en bilbomb också mot Kapitolium i Washington där kongressen sitter. Amerikanskt stridsflyg bevakar just nu luftrummet över Washington. Alla offentliga byggnader i de båda städerna har utrymts. Alla flyg har ställts in i USA. Planen som kraschade i New York i Twin Towers har enligt uppgift kapats. Det ska ha varit jumbojets med omkring 150 passagerare ombord på varje plan. Inne i World Trade Center arbetar 50 000 människor. Bosse, vi kan slå fast att det här är en terrorattack. Ja, det kan man säkert göra eftersom hade det varit ett plan som hade kört rätt in i World Trade Center kunde man möjligen tänka sig att det var en olycka, men det här kan ju inte vara det. Nu har ingen ju tagit på sig det här ännu, men självklart är det en terroristattack som har flera förgreningar, men det har ju hänt både i Washington och i New York och kanske också på flera ställen. Vad kan ett troligt syfte vara? Ja, det kan vara hämnd. Alltså det finns ju uppgifter nu om att den här berömde så att säga, terroristen bin Laden som egentligen är från Saudiarabien från början. The Southern Tower. This was George Bush's reaction. Sure, if you heard that the reaction of George Bush there, what he said was that it was a national tragedy and he asked the country to join him in mourning, saying that it was, in all probability, a terrorist attack.
reaction has since come in from across the world. The NATO Secretary General George Robertson has given the sympathies of the alliance. Here now is a summary of the events of today. Get anywhere anyway, just stay home, stay safe, and be as relaxed. Both towers of the World Trade Center were burning uncontrollably when events escalated horribly. Trade Center, as you can one see, of the towers. The top of the first structure collapsed. Alla ringer alla för att vara säker på att alla är okej, så länge som telefonlinjerna är öppna. Hade du vänner som arbetade i World Trade Center och i närheten? Ja visst, jag vet inte. Det kan vara hur många som helst. Det kommer vara hundratals människor i mitt eget liv som har försvunnit redan, bara inom loppet av några minuter. Du kan inte ta dig från och till Manhattan, så vi är i princip fångar här. Vi kan inte ta oss härifrån. Och alla flygplan har blivit inställda. Och om det är något plan som fortfarande flyger så skjuter de ner det. Vad känner du inom dig nu? Livet har ändrats nu inom loppet av några minuter. Och jag tror inte ens vi kan förstå hur stort det här är just nu. Jag tror inte vi kan förstå. Är du också rädd för din egen säkerhet? Ja, jag går inte ut någonstans. Och jag ser till att de jag känner gör detsamma. Jag känner själv människor just nu som är uppe, som flyger. Som är just nu sitter på ett plan. Och det som vi alla befarar är att dessa terrorister finns på planen i luften och kommer att hota piloterna att göra en till sån här kamikaze-attack. De uppgifter vi har hittills är alltså att två passagerarplan har flugit rakt in i World Trade Center. Båda tornen har kollapsat. I Washington har försvarshögkvarteret Pentagon attackerats av ytterligare ett plan. Även delar av Pentagon har rasat samman. Kapitolium, där kongressen sitter, där finns det rapporter om en bilbomb, och det finns också nya rapporter om eventuella terrordåd i Pittsburgh, en tredje amerikansk stad alltså. Klockan 17.30 kommer ett studiosamtal om detta här i TV4, och vi återkommer givetvis med nyheterna så fort det händer någonting. After the first blast on the World Trade Center, reports started coming in of another attack on the Pentagon. These were the pictures that confirmed the reports to be true. First indications were a third airplane, apparently hijacked, had plowed into the headquarters of the United States military. Initial reports said the plane crashed near the Pentagon's helipad. The building was immediately evacuated. In the confusion, other eyewitnesses claimed the blast was caused by a bomb. First casualty reports spoke of 7 people injured, but that toll is sure to rise. Education. An apparently shocked President Bush gave this reaction shortly after the incident. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. I have spoken to the Vice President, to the Governor of New York, to the Director of the FBI, and have ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families, and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Terrorism against our nation will not stand. And now, if you join me in a moment of silence. May God bless the victims, their families, and America. Wow.
why it is American and not any other. We won't speculate as to whether there is or not. We'll just tell you what the facts are as we get them, and that's what we have. American says two of its planes down, and I assume that is two other than the one that hit the Trade Center, and you guys check that out to make sure I'm right. And we have a report of a crash in Somerset County outside of Pittsburgh. I believe a 767, though we're getting reports perhaps a 747, which doesn't quite fit into what we believe flies Chicago to New York, is also down as well. And I do not know the airline involved there. Let me just go back I do now. It's a United Airlines plane. So we have a number of planes down, a number of planes involved in these attacks. The Boston to Atlanta, if I'm reading the notes correctly, had an American 767 with 81 passengers on board, 9 flight attendants, 2 pilots. Flight 11. Reported down. That's American Airlines Flight 11. And American Airlines Flight 77, which is a 757 jetliner, Dulles Airport outside of Washington to Los Angeles International, with 58 passengers on board, 4 flight attendants, 2 pilots, also reported down. And then there is this United Airlines jet which crashed about 80 miles to the southeast of Pittsburgh. We should also mention, I think, Aaron, that inevitably some of these early fragmentary reports are going to be needing correction, and that will be done as soon as possible. We had a report of a second hijacked plane on the way to Washington. Capitol Police were reporting that there have been no signs of that plane. We simply, at this point in this awful story, have to just tell our viewers we will do everything we can to report this accurately. If fragmentary reports need amending or correcting, that will be done immediately. I think in fairness here, there is in a number of places right now, perhaps 4 or 5, chaos. And numbers that come out aren't necessarily going to hold up. And in our reporting, we will be a bit conservative on some of this until we track it down. There's no point in allowing this thing to seem worse than it is. It is already horrendous, and we don't need to make it any worse by misstating numbers. And we want you to keep that in mind. CNN Medical Unit reports that the Center for Disease Control in Atlanta, the Centers for Disease Control, is preparing bioterrorism teams to respond to the incidents. This, we are told, is simply precautionary. We have absolutely no reports and no evidence that there is any biochemical or bioterrorism going on. But clearly what is happening in every department of the United States government, and I suspect in every department of most major cities right now, the plan that they hope they never have to implement, the plan that they spent years preparing, is now in effect, not just here, not just in Washington, but around the country, because no one knows precisely where this is going. CNN, my colleague Judy Woodruff joins us from Washington. Judy. Aaron, we've been watching this here in the Washington Bureau. I'm in the studio now, just a few blocks from the Capitol, from the United States Capitol. And the first thing I want to tell you is that everyone, I'm sure, on their minds is God rest the souls of those who've lost their lives this morning in New York, in Washington, near Pittsburgh, in Pennsylvania. It is just a story for which there are no words to describe. Here in Washington, we are keeping a very close watch on the Pentagon. You've been reporting, Aaron, and other CNN correspondents. A plane evidently crashed, a commercial jetliner crashed into the Pentagon earlier this morning. Approximately 60-foot section of this building, which is, of course, the headquarters of all the military for the United States, was on fire as a result of this this crash, and then collapsed. These are some of the pictures we've been bringing our audience from the Pentagon. We've watched people being treated by first aid personnel there. We have no information yet on casualties, on the number of people who may have been hurt or may have died in this incident. Although emergency personnel on the scene have said surely there have been casualties there.
Elsewhere in Washington, every federal building has been evacuated or is in the process of being evacuated. I'm now told that United Airlines is now saying that flight, can you tell me the number of the flight, 93 has crashed in Pennsylvania. Now, I don't, a flight from Newark, New Jersey to San Francisco. Now, we don't know if this is the same airplane that Aaron was reporting a little earlier crashed in Somerset County near Pittsburgh. Aaron had reported that some minutes ago, and now we are getting a confirmation from United Airlines that it's flight United 93 on the way to San Francisco has crashed. So we now have at least two commercial airline companies in the United States, American Airlines reporting two of its passenger jets down, one flight Dulles in Washington to Los Angeles, and then another flight from Boston to Los Angeles down, and now we have United Airlines reporting at least one airline or airliner down with concern about another one. So the pieces of this story continue to come together. I have to say, in my 30 years as a journalist, I have never seen anything like this, never covered a story of the dimensions of this, and I'm sure it's safe to say that's the case for my colleague Aaron Brown and for any one of the other many, many correspondents, producers and others with CNN and our colleagues at the other news networks. And I would just remind you that CNN right now has producers, correspondents all around the world who are watching for any more information that we can bring you at this point. As Aaron and Jeff Greenfield have been saying in the last few minutes, everything we have right now is fragmentary. We are simply reporting to you what we are learning from police, from the federal government, from the CIA, from David Ensor, from our other correspondents. And I'm now told that former U.S. Army Commander General Wesley Clark is joining us on the telephone. Former commander of NATO, the North Atlantic Treaty Organization, is joining us from, is it, from Little Rock, Arkansas. General Clark, from your knowledge of the military, you know the Pentagon. What are you thinking right now? Well, good morning, Judy. First of all, we've got to try to assess what's really happening, and as all of the news reports indicate, this is, it's clearly a coordinated effort. It wasn't announced, and it hasn't been announced that it's over, and we don't know how it will finally conclude, so there's likely to be more trouble before all of this concludes. So we've got to protect the American people first. We've got to look after those who are injured. We've got to take precautionary measures to deal with future incidents, and I think all of that's underway with a lot of responsible action by people everywhere. The damage at the Pentagon is unclear from all the news reports that I've seen. The one report that said it crashed into the Army side of the building, there are command centers in various places of the Pentagon, and there are many other alternate command centers. So I don't think there's really any issue about the command and control of the United States Armed Forces. I'm sure that's very solid right now. General Clark, why do you say... Ja, New York och Washington har alltså utsatts för våldsamma terrordåd med enorm förödelse och kaos som följd. Här har ni de senaste bilderna, en sammanfattning av senaste nytt. USA skakas av en serie terroristattentat. Ett av världens högsta byggnadsverk, World Trade Center, kollapsar framför tv-kamerorna. Hela Manhattan täcks av rök. Försvarshögkvarteret Pentagon brinner efter en explosion. Vita huset, FN och alla större myndigheter har utrymts. Jaktflyg har kallats in för att bevaka luftrummet. Det började strax före klockan 9 lokal tid. Ett trafikflygplan kraschar i ett av skyskrapans torn. De ofattbara bilderna kablades ut över hela världen och mitt i direktsändning händer det här. 18 minuter efter det första flygplanet kommer ytterligare ett.
Båda planen kapades i Boston tidigare i morse. Minst ett av flygplanen var en Boeing 767 från flygbolaget American Airlines. En stund senare attackeras försvarshögkvarteret Pentagon av ytterligare ett flygplan. President Bush har talat till nationen. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. I have spoken to the vice president, to the governor of New York, to the director of the FBI, and have ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Alldeles nyss fick vi in de här ögonvittnesrapporterna. I was just standing here watching the World Trade Center after the first plane hit. I just saw a second plane come in from the south and hit the south tower halfway between the bottom and the top of the tower. It's got to be a terrorist attack. I can't tell you anything more than that. I saw the plane hit the building. I can't say anything. I'm in utter shock. I've never had a feeling in the city like this. Everybody is like frozen. I mean, this is like, if they can do this, what's next? It's just awful. It's incredible. It's just... evakuerats. Även en skyskrapa i Chicago har evakuerats, men här är det oklart om byggnaden blivit uttalat hotad. Hur många som har dödats i terrorattacken är för tidigt att säga, men minst 1000 personer uppges ha skadats. Varje de plan som kraschat uppges 156 passagerare omkommit. American Airlines uppger själva att de förlorat två plan. Det man vet är att ett av tornen i World Trade Center har rasat, och sen har vi också sett hur det andra rasade. Och alla flygplan på väg till USA över Atlanten har nu omdirigerats till Kanada. Statsminister Göran Persson, han kommenterar det inträffade så här. Vi ska börja med. Välkomna till den presskonferens som vi har kallat ihop med anledning av de fruktansvärda terrordåd som vi just har bevittnat i USA, New York och i Washington. Ni har alla sett bilderna. Det är chockartat. Och det är en sån omfattning att vi idag inte riktigt kan bedöma exakt hur många människor som har omkommit och vilka materiella skador i övrigt som har förorsakats. En sak vet vi, att detta är troligen det största angreppet på det öppna demokratiska samhället vi har upplevt. Och därmed också en angelägenhet, inte bara för det amerikanska folket, den amerikanska regeringen, som vi idag naturligtvis redan har kondolerat för förluster i människoliv, utan också en angelägenhet för hela den demokratiska världen. Vi har i det svenska regeringskansliet under eftermiddagen tillsatt en statssekreterargrupp som har som uppgift att se till så att svenska myndigheter vidtar alla relevanta åtgärder med avseende på att inhämta information om det skedda, men också med avseende på att vidta de säkerhetsåtgärder som behövs. Än en gång i det här läget så är det också angeläget att uttrycka inte bara vårt deltagande och vår avsky för dådet, utan också vikten av att alla demokratiska krafter världen över nu gör gemensam front mot terrorismen och detta blinda sätt att slå mot det öppna samhället. Statsminister Göran Persson, hur går det att undvika den här formen av terror? Det är naturligtvis genom en lång rad insatser, inte minst vad gäller underrättelser och underrättelseverksamhet. Att veta vad som pågår i terrororganisationer så man kan skydda sig mot det som nu har inträffat.
Uppenbarligen är det här någonting som har skett i organisationer utan någon som helst insyn från staters eller myndigheters sida. Och det visar hur sårbart det är. Och det är svårt att exakt också säga vad som har inträffat. För vi vet ju fortfarande inte vilka som... We're going back now live. These are pictures from the White House in Washington, which was evacuated earlier in this afternoon. You can see soldiers there on the roof keeping a lookout. The actual buildings and offices of the White House were evacuated earlier this afternoon in the wake of the three terrorist attacks on New York and Washington. And we know that, sorry to interrupt, we also know that there are fighter planes, U.S. fighter planes, are in the air over Washington. We had that news about 30 minutes ago as a security measure to try to prevent any further attacks from the air. President George Bush cut short a visit to return to Washington to oversee the crisis. It's unclear whether in this situation of sheer chaos in what is still the morning in the United States, whether he will be flying back or whether he'll be attempting to control the situation from the ground. But for the moment, Washington there, the White House, picture of calm. It has now entirely been evacuated. If you're just joining us, let's just recall the quite incredible events of today. Things began at 3 o'clock Central European time, just before 9 o'clock in New York time, when two airplanes in quick succession crashed into the World Trade Center. When the first plane crashed, it was unclear whether it was an accident, exactly what was happening. Just to interrupt you a moment, we're just getting news, Richard, live that Russia's President Putin is holding crisis talks with his security ministers in the Kremlin. A sign of how seriously the rest of the world is taking this assault on the United States. Here are the pictures of the second crash into the World Trade Center. 18 minutes after the first. These are the pictures of New York after the crash, after that second crash. Reports are saying that there's a layer of dust about 5 centimeters thick in some areas of the city. The exact scale of the loss of life is it's just too early to tell. It's been impossible to get close to the scene. Emergency workers have been rushing people to hospital. Hospitals in New York have been talking of receiving hundreds of people burnt from head to toe. American Airlines have announced that two of their planes are lost, with at least 150 people on board. There were thousands of people working in the World Trade Center and at the Pentagon as well. These are scenes of devastation that have never been seen on this scale. Of course, in the past there was the attack in 1993 on the World Trade Center. There was the horrific bombing of Oklahoma, the most murderous attack on the United States. But a series of planned terrorist attacks, as this appears to have been, has never yet been seen. As you say, Richard, it's obviously an extremely well-planned operation. As a response, we've heard that not only have all U.S.
flights been cancelled. All European flights to the US have been suspended, and now all airplanes bound for the US from Brazil have been told to turn back because of the restriction over the United States. We're now going to take a look at the summary of the events of this afternoon. Anywhere, anyway, just stay home, stay safe, and be as relaxed. Both towers of the World Trade Center were burning uncontrollably when events escalated horribly. Trade Center, as you can One see, of the towers. The top of the first structure collapsed upon itself in a welter of smoke and dust. The billow of smoke. Andra passagerarflyget kraschar in i World Trade Center. Det har rapporterats om en bilbomb mot Kapitolium i Washington där kongressen sitter. Amerikanskt stridsflyg bevakar nu luftrummet över Washington. Alla offentliga byggnader i de båda städerna New York och Washington alltså har utrymts. Alla flyg har ställts in i USA. Planen som kraschade i New York tillhörde American Airlines. De har enligt uppgift kapats. Det ska ha funnits totalt omkring 150 passagerare ombord på planen. Inne i World Trade Center arbetar 50 000 människor. Det finns också rapporter om attacker mot Pittsburgh. Ytterligare ett plan ska ha kraschat i närheten av eller i utkanten av Pittsburgh. Det finns ännu inga uppgifter om döda och skadade, men det handlar om flera tusen personer. Bosse, vi talade tidigare om att den här terroristattacken kan ha kopplingar till Mellanöstern. Ja, det är ju troligt att den också har. Hur vet vi inte ännu och vilka där som skulle vara det. Man kan möjligen säga att PFLP som misstänktes först, som är en sån här, ska jag säga, militant organisation, de har sagt att det är inte de. Samtidigt så har tusentals palestinier gått ut på gatorna och jublar över vad som har hänt. Men deras ledare Yasser Arafat har tagit bestämt avstånd från det här. Han säger att han är oerhört upprörd över detta och vi tar totalt avstånd från det. Men det finns alltså en reaktion bland palestinierna som är de jublar alltså över vad som har hänt, att det här är en hämnd mot. On what will be remembered as a nightmare day in American history, the devastation was about to get worse. The second of New York's World Trade Center Twin Towers crashes to the ground, compounding the casualties after what appears to be the most devastating terrorist attack ever. Barely half an hour earlier, the other tower had collapsed, both buildings hit by separate airliners following apparent hijackings. More than 20,000 civilians and military men and women work in the World Trade Center. Although a security cordon had been established around the building following the plane crashes, emergency services would have been busy trying to rescue casualties when the towers hit the ground. I lost network, I think. Approximately 45 minutes after the first blast on the World Trade Center, reports start. Delegationen på FN-delegationen här på 46:e våningen så hade folk redan samlats i rum som vetter emot. Vi har utsikt över hela nedre delen av Manhattan. Och då hade redan ett plan störtat i den första byggnaden och vi såg branden och hade satt på tv och följde det hela på scenen och lokala nyhetsstationer här. Och något senare så ser vi hur ett andra plan då kommer in och flyger in i ungefär vad som såg ut som den översta tredjedelen av tornet. Och en stor brand, som en explosion, en eldbomb utvecklas och rök naturligtvis. Och sen hur byggnaden börjar brinna. Och då får vi uppgifter om att FN har stängt och säkerhetsskäl att olika delegationer runt om här i området har utrymts. Såg du sedan när tornen rasade? Ja, det gjorde jag. Vi stod inne i samma rum då och tittade och bara hörde skrik först, för jag tittade på tvn och sen tittade vi ut och då ser vi hur byggnaden rasar. Det började med rök och sen det såg ut som en svamp nästan som kollapsade och
rökutveckling och hur byggnaden bara raserade. Och sen något senare då så hade jag förflyttat mig till ett annat rum och hörde bara hur folk skrek och kom springande och ser då hur den andra byggnaden bara rasade samman. Har du varit ute på gatorna någonting? Nej, vi har utsikt över gatorna. Det är väldigt lite trafik. Det är polisbilar överallt och för att vara New York en vardag så är det väldigt lite trafik ute. Vi har hört att tunnelbanorna är avstängda och det är bussar ser vi går fortfarande, men annars så verkar trafiken nästan till lamslagen. Vi har fått uppgifter om att nedre Manhattan har evakuerats. Känner du till något om det? Ja, det är ju svårt att säga nedre Manhattan för det är ju ett jättestort område. Vi har uppgifter på att bara i World Trade Center så jobbar det 70 000, eller över 70 000 personer dagligen. Och nu är kontorstiderna så i New York att de flesta börjar klockan 9 på morgonen. Så det enda vi hoppas naturligtvis, eftersom vi känner många personer och många som jobbar här känner många personer som jobbar där nere, är att de flesta inte hade hunnit in. Och att de personer som inte hade hunnit in inte släpptes in efter den första kraschen hände. Och vi har inte fått några uppgifter på eller sett några uppgifter om hur många som kan ha varit i byggnaderna. Och de säger, går ju ut på TV hela tiden och säger att ingen ska åka downtown och ingen ska försöka att ta sig ner på nedre delen av Manhattan. Men det är ju otroligt många människor som jobbar nere. Du har ju hela finansiella högkvarteren där nere med Wall Street. Och det, jag tror att det är väldigt svårt. Och sen har vi hört uppgifter om att alla broar och tunnlar är avstängda så att det är ingen som kommer ut ifrån Manhattan. Och det är många som pendlar och som jobbar nere i nedre delen. Hur känner du nu då? Det är fruktansvärt. Det går inte att beskriva. När vi såg byggnaden kollapsa, det känns som man ser på en film och man tror inte att det är sant. Och försöker komma ut och nå nära och kära och folk som man känner som jobbar där nere. Det är fruktansvärt. Och vi ser på TV hela tiden bilder där nere från. Det ser ut som det är aska som täcker gatorna och folk springer och folk ligger på gatorna och vi vet inte, man ser det men man vet inte om de är skadade eller till och med döda. Vi har uppgifter om hur folk hoppade ifrån byggnaden när detta hände. Okej, tack så mycket Anna Johansson Gordon, ögonvittne i New York. Bo Inge, det här är ju våldsamma scener hon beskriver. Mm. Är det här en ny typ av terrorism? Ja, det kan vi nog säga att det är. Världen kommer nog inte att bli likadan efter det. I'm afraid we can only imagine the terror and the carnage there. And the many, many innocent people that will have lost their lives. I know that you would want to join with me in sending the deepest condolences President Bush and to the American people on behalf of the British people at these terrible events. President Jacques Chirac of France said it was with immense emotion that France learned of this monstrous attack on the USA. He said there were no other words for it. In these dreadful circumstances, all France stands side by side with the American people, expressing solidarity and friendship in this tragedy. I assure President Bush of our wholehearted support. France has always unreservedly condemned terrorism and feels all means mot Kapitolium i Washington där kongressen sitter. Amerikanskt stridsflyg bevakar just nu luftrummet över Washington. Alla offentliga byggnader i de båda städerna New York och Washington alltså har utrymts. Alla flyg har ställts in i USA. Planen som kraschade
Här ser vi alltså när ett av tornen rasar samman i World Trade Center. Planen som kraschade i New York tillhörde American Airlines. De har enligt uppgift kapats och det ska ha funnits totalt omkring 150 passagerare ombord på de båda planen. Inne i byggnaden i World Trade Center arbetar 50 000 människor. Det finns också rapporter om att ett flygplan, ett passagerarplan från United Airlines har kraschat nära eller i utkanten av Pittsburgh. Det finns ännu inga uppgifter om döda och skadade, men det handlar om många tusen personer. Bosse, nu spekulerades det givetvis i vem eller vilka som kan ligga bakom det här och kommentarerna börjar rulla in. Ja, jo, det spekuleras och än så länge är det bara spekulationer, för vi vet faktiskt inte vilka som ligger bakom det här. Ingen har tagit det på sig, det lär de förmodligen göra så småningom vilka det nu är. Men det spekuleras naturligtvis och det har inte någonting med Mellersta Östern att göra. Det vill säga att det skulle kunna vara någon organisation därifrån, någon palestinsk organisation. Eller också att det skulle vara den här Bin Laden som ju har gjort sig bemärkt förut, som ju, han är själv från Saudiarabien men som har något slags personligt krig kan man säga mot USA. Mm. Han har ju legat bakom angrepp på amerikanska ambassader i Afrika och även mot World Trade Center tidigare. Mm. Att han skulle ha ligga bakom det här för att amerikanerna då stödjer Israel i konflikten där, att det ska vara en slags hämnd eller demonstration mot USA. Och det kan, om det ligger någonting i det så kan det ha att göra med att han faktiskt för ett par veckor sedan varnade för att någonting sånt här skulle kunna hända. Att det skulle kunna komma allvarliga attacker mot amerikanska intressen eller någonting sånt där, eller han har sagt. Så det kan ju tänkas att det ligger någonting där. Och resurser har han ju däremot, tror man, därför att han har väldigt gott om pengar helt enkelt. Mm. Har ju faktiskt idag palestinier gått ut på gatorna och jublat över vad som har hänt. De menar att det här är alltså en hämnd också då mot USA. Hur sannolikt bedömer du att kopplingen till just Mellanöstern är? Is new evil in our world today. It is perpetrated by fanatics who are utterly indifferent to the sanctity of human life. And we, the democracies of this world, are going to have to come together to fight it together and eradicate this evil completely from our world. First, how do you comment on the bombings in the United States of America? First of all, I am offering my condolences, the condolences of the Palestinian people to the American president, President Bush, to his government, to the American people for this terrible act. We are completely shocked, unbelievable. Dans ces circonstances effroyables, le peuple français, je tiens à le dire ici, tout entier, est aux côtés du peuple américain. Il lui exprime son amitié et sa solidarité dans cette tragédie. J'assure naturellement le président George Bush de mon soutien total. La France, vous le savez, a toujours condamné et condamne sans réserve le terrorisme et considère qu'il faut lutter contre le terrorisme par tous les moyens. Voilà les raisons pour lesquelles je vous demande de bien vouloir m'excuser, étant obligé de rentrer immédiatement à Paris. Je vous remercie. Ja, vi får hela tiden nya uppgifter om inträffade saker i USA. Nu har ett fjärde plan rapporterats saknat. Tre plan hittills, alltså ett fjärde plan har rapporterats saknat. Det enligt uppgift ska ha gått från Boston. Ja, det har alltså varit flera terroristattacker mot USA på flera ställen i landet idag. Tusentals personer befaras ha dödats när de båda tornen i World Trade Center i New York rasade sedan de kraschats av kapade flygplan. Även Pentagon har delvis rasat samman sedan också den byggnaden attackerats av ett flygplan som kraschade.
Och tidigare har kommit uppgifter om explosion i Washington i Capitol Hill och ännu ett plan ska ha kraschat i Pennsylvania. Det planet tros vara en Boeing 767. Uppgifterna kommer hela tiden och vi kommer att fortsätta efter klockan 18 aktuellt. Och nu går vi till ögonvittnen som bevittnade de fruktansvärda krascherna. I saw this plane going out of control and then hitting the tower, and then like 20 minutes after I just saw another plane coming on the backside, making a huge turn and then hitting the other tower. Where was the first plane coming from? From north. What did the plane look like? Like a 737, like a jet plane. Like a jet plane, I mean, like a normal plane, commercial plane. What tower were you in, man? We're in three World Financial Center. We heard a big bang, and then we saw smoke coming out, and everybody started running out, and we saw the plane on the other side of the building, and there was smoke everywhere, and people are jumping out the windows. Over there, they're jumping out the windows, I guess, because they're trying to save themselves. I don't know. And I don't know. Everybody just doesn't know where to go. They won't let... Everything is blocked off. You can't even... They're telling us to get out, but there's nowhere to go. And then I heard that another plane hit, and if you go over by there, you can see the people jumping out the window. They're jumping out the window right now. Oh, my God. All right, man. Everything came down, glass are popping, people got hurt, stuff went on top of them, and it was a big explosion, and everything got dark, real dark, like snow. You can see behind me, oh, this is not snow, this is all from the building. It was a terrible nightmare. Where exactly were you standing when this happened? I was standing right in front of the World Trade Center. So you were down the block here? And right you came there in the middle, right, yeah. Everything. Did you get hurt at all? No, not me. Did you see anyone around you getting caught up in it? Yeah, I was with the firemen. We got hurt. We all went inside to this dark. We were inside the building where everything happened, but we came out alive. Det var så ögonvittnen till det som inträffade i New York tidigare idag då två flygplan avsiktligt kraschade in i World Trade Centers båda torn. Tornen rasade sedan och New Yorks borgmästare Giuliani har beordrat nedre Manhattan att det ska evakueras. Dessutom de senaste uppgifterna säger att gränsen till Mexiko är stängd. Vi är tillbaka igen efter Aktuellt. World Trade Center med plats för 50 000 människor har bombats och rasat samman. Pentagon bombat. Vita huset har evakuerats. På afton, ja, det oerhörda har alltså hänt att hela USA så några timmar angrips på flera håll i flera städer av terrorattacker. Det är svårt att uppskatta antalet döda och sårade, men så här långt trots hundratals amerikaner vara döda, tusentals är skadade. God kväll. Jag sänder alltså Aktuellt 18, en förlängd sändning med anledning av det oerhörda som händer och pågår just nu i USA. Sen några timmar angrips flera städer och platser i USA av terrorattacker. Det är svårt att uppskatta antalet döda och sårade, men så här långt tros hundratals amerikaner vara döda, tusentals är skadade. Försvarshögkvarteret Pentagon i Washington med över 1000 anställda har kollapsat sedan ett plan kraschat in i byggnaden. American Airlines uppger att två av deras passagerarplan har kapats och möjligen kraschat. Nästan 200 personer fanns ombord på de planen. Alla flygplatser i USA och Kanada, liksom broar och infarter i samtliga större städer i USA, är stängda. Vita huset, FN-skrapan och andra byggnader runt om i landet har evakuerats. Och i New York har båda tornen i World Trade Center rasat sedan först ett mindre och sedan ett större Boeing-plan kraschade in i byggnaderna.
Detta är alltså livebilder vi får in just nu från USA och New York World Trade Center. Och med oss på telefon nu från Washington, vår korrespondent Lars Moberg. Vad kan du berätta om situationen just nu? Vi har då alltså med oss Lars Moberg på telefon från USA. Det har varit svårt att komma fram. Men vi ser nu Pentagonbyggnaden i brand i Washington. Och Lars, du befinner dig någonstans i Washington. Vad kan du berätta? Ja, jag kom själv till Washington efter en utlandsresa och landade på National Airport ungefär samtidigt som detta hände vid Pentagon. Och flygplatsen ligger alldeles i närheten av försvarshögkvarteret. Och vi såg kraftig tjock rök som vällde ut. Och det hördes också explosioner därifrån. Och sen utrymdes då flygplatsen liksom alla andra federala byggnader, alla museer, alla statliga byggnader. Allt är stängt nu. Och den här stan är i total oordning därför att folk försöker ta sig hem. Så att det är en blandning av utryckningsfordon överallt och då gatorna igenkorkade av vanliga bilar som försöker med människor som försöker ta sig ut ur Washington. Vad kan du säga om Vita huset? Vi har hört här i Sverige att det är evakuerat. Var finns presidenten? Jag kan inte säga var presidenten finns, men att Vita huset är evakuerat liksom alla andra statliga byggnader, det är helt säkert. Jag vet inte det. Vi återkommer strax till dig, Lars Moberg, i Washington. Jag ska vända mig till dig, Ingrid Törnqvist, utrikesreporter här på Aktuell Sveriges Television. Du har följt händelserna de senaste timmarna. Vad kan du berätta? Ja, det är fortfarande ganska oklart egentligen vad som har hänt. Och det är scener som ur en katastroffilm. Det vi får se direkt sänt från, särskilt från New York och från gatorna där. Det är scener som man inte trodde man skulle få se någonsin. Det verkar vara ett totalt kaos. Det är som en krigszon på centrala Manhattan. Borgmästaren talar om att man ska evakuera hela stan. Det har alltså rasat ner båda tornen på World Trade Center. Vi vet inte hur många människor det är som har dödats och omkommit under dagen här. Det här hände ju då 9 på morgonen när många människor samlades för att börja och gå till sina kontor. Och det kan vara så många som upp till 150 000 människor som befinner sig i World Trade Center under dagen. Nu vet vi inte alls hur många det är då som har omkommit, men det kan röra sig om tiotusentals, vi vet inte än så länge. Vi vet inte heller hur många flygplan det är som har varit inblandade. Det är alltså 2 stycken som har kraschat in i World Trade Center. Det är en som har kraschat in i Pentagon. Och sen är det nu flera stycken som är försvunna, som alltså passagerarplan där flygbolagen har uppgett att de är försvunna. De vet inte var de är. Och där är det också passagerare ombord. Så det är mycket oklart fortfarande. Vi ska backa tillbaka några timmar och titta på det hela då, alltså som inledde den här massiva terrorattackerna som pågår just nu. Det var alltså som Ingrid Törnqvist sa här för några timmar sedan, 3 timmar sedan ungefär, som först ett litet plan gick in i ett av tornen i World Trade Center och sen ett annat. Här kom det reportaget. Kommer strax. Vi har alltså ett reportage från det hela som inledde de här attackerna i USA i eftermiddags. För drygt 3 timmar sedan, strax före klockan 9 lokal tid, amerikansk tid, så gick ett litet plan rakt in i ett av World Trade-tornen i New York. Vid 3-tiden eller 9 amerikansk tid stod World Trade Center i lågor efter den första flygplanskraschen. Då kom nästa flygplan. En Boeing 747 kapad av American Airlines i Boston bara några minuter tidigare. Båda tornen stod i lågor och efter ungefär en timme kollapsade det norra tornet. Enorma mängder byggmateriel föll ner över södra Manhattan som domineras av de 110 våningar höga tornen som var världens högsta byggnader när de byggdes 1972. Antalet döda och skadade är inte känt, men det kan vara fasaväckande många. Omkring 50 000 människor arbetar i World Trade Center och strax efter 9 var många av dem på plats. Get off now. Go. Walk. Walk. Get back. Let's go. I was in one World Trade Center. And what was it like in there? Did they start evacuating? Yeah, because as soon as you got hit, I was thrown to a window. So I was very lucky to get out.
There's a lot of people that didn't get out. There's a lot of people coming down the stairs, burnt up. It's bad. Were there other people that were hurt, were lying there? There was a lot of people hurt. They were lying on the floors, coming down the stairs. A lot of people had asthma attacks while they were coming down. It was bad. It hit on in One World Trade Center, it hit somewhere on the 67th floor. I was on the 56th. And was it chaos trying to come down the steps? Yes. What was it like? Describe it for Everybody us. Was on top of each other trying to come down, and then somebody finally calmed the crowd down to get them to come down the stairs in an orderly fashion and get them out of the building. And what just happened now? The building just came down. One of them. I don't know which one came down. I don't know if it was one or two. What did you start doing when that happened? Running. Like everybody else, but trying to calm the people down while they were running, because I told them this is how people get hurt. Senare kollapsade också det sista av World Trade Centers gigantiska torn. Och det blev fullständigt uppenbart att USA drabbats av vår tids värsta terrordåd när ytterligare ett flygplan kraschade vid en helikopterplatta in vid det amerikanska försvarshögkvarteret Pentagon. Delar av komplexet står i lågor och enligt vittnesmål evakueras personalen. Även det amerikanska utrikesdepartementet har drabbats av en terrorattack. En bomb exploderade vid byggnaden strax efter flygkrascherna. En flygkrasch rapporteras också från delstaten Pennsylvania i östra USA. Det är inte känt om den kraschen också är en terrorattack. FN-byggnaden i New York är nu utrymd, liksom Vita huset. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. I have spoken to the vice president, to the governor of New York, to the director of the FBI, and have ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families, and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Terrorism against our nation will not stand. And now if you join me in a moment of silence. Och alldeles nyss bekräftar American Airlines att 156 människor fanns ombord på de två flygplan som kapats. De har alla dödats. New Yorks borgmästare har beordrat att hela södra Manhattan ska utrymmas. USA försöker förstå omfattningen av katastrofen och räknar de döda. Och nu har vi Magnus Norell, terroristexpert på Försvarshögskolan, med oss på telefon. Du har också följt de här oerhört dramatiska timmarna, vår tids största terrorattack. Vad är din reaktion? En ordningsfråga först. Jag är på Försvarets forskningsinstitut. Annars var det rätt. Det är spektakulärt därför att det är en omfattning som vi inte har sett tidigare. Och koordinationen och omfattningen tyder på att det här har planerats väldigt länge naturligtvis, och att det finns en logistisk organisatorisk styrka bakom det här som ju vi inte heller har sett tidigare. Och därför så kan man nog lugnt utgå från att det inte är en organisation som ligger bakom, utan det här är en operation som har planerats sedan länge med inslag av förmodligen flera olika personer som så att säga motiveras av samma ideologi eller religion eller vad det nu kan vara. Ja, det spekuleras ju nu att det är den saudiska terroristen Osama bin Laden som ligger bakom det här. Vad säger du om det? Ja, jag vill inte spekulera innan vi vet någonting. Hans namn kommer ju alltid upp i såna här sammanhang. Och visst, det är klart, han har en organisatorisk bas som lösligt sammansatt naturligtvis teoretiskt skulle kunna genomföra en sån här sak. Men jag vill inte peka ut någon. Vi vet inte vem det är. Eller vilka som ligger bakom det här. Det är ju massiva attacker det här mot nästan symbolliknande byggnader. World Trade Center har rasat samman. Vita huset evakuerats. Pentagon också angripet med flygplan, och nu har det brunnit. Vad säger det om terroristattackerna? Ja, det är ju symboler. Det är viktiga symboler. Både så att säga, Pentagon militärt och World Trade Center ekonomiskt och nu också State Department politiskt. Så att det är ett slag mot USA. Och jag tror att syftet är också att visa på sårbarheten i detta då det mäktiga USA. Att man kan slå till mot själva hjärtat. Men USA har ju drabbats förut av terrorattacker, dock inte av den här omfattningen. Men ändå trodde man att det landet hade möjlighet att skydda sig. Vad säger du om det? Ja. Inget land har en 100% möjlighet att skydda sig. Inte USA heller. För samtidigt som det är ett land där hotbilden
naturligtvis alltid finns, så är det också ett väldigt öppet samhälle. Och det har ju amerikanerna valt. Det är en balansfråga där, va? Med vad det demokratiska öppna samhället kan tåla. Och det är möjligt att det här kommer att få konsekvenser naturligtvis. USA har ju i och för sig då sett över tid varit ganska lindrigt drabbat av sådana här dåd. Men vad kan det då få för effekter, tror du? Vad kommer att hända nu? Ja, det beror ju lite på då vilka som ligger bakom. Internationellt kan det ju få effekter beroende på vilken respons som USA tänker sig när man har tagit reda på vem som ligger bakom. Jag tror att man förmodligen kommer få ganska klara indikationer på vilka som ligger bakom. För en sån här stor operation är omöjligt att hålla hemlig. Det kommer att pysa och läcka från olika håll. Och USA har ju resurser också att leta. Och då kan det ju få internationella implikationer. Tack så länge, Magnus Norell. Vi hör också att Israel, Tyskland och andra länder har evakuerat ambassader och beskickningar runt om i världen. Också här i Stockholm har amerikanska ambassaden skärpt beredskapen och spärrats av. Ja, den saudiske terroristen Osama bin Laden misstänks alltså ligga bakom de extrema händelser som just nu pågår i USA. För några veckor sedan gick varningar ut till amerikanska ambassader, företag och andra samhällsbyggnader om att bin Laden planerade just att terrorattacker mot amerikanska mål. Och han ligger bakom några av senare års mest spektakulära terrorattacker i världen. Han är exilarab och tros leva i Afghanistan och har gömt sig undan den amerikanska säkerhetstjänsten i flera år. Ett annat terroristdåd, sprängningen av de amerikanska ambassaderna i Tanzania och Kenya. Dåden utfördes 1998 och sammanlagt 224 människor miste livet. Huvudman bakom misstänks vara den här mannen, Osama bin Laden. En saudisk miljonär som tros leva i Afghanistan tillsammans med talibaner. Han är islamsk fundamentalist och har flera gånger uttryckt hat mot just USA. والامريكان بين اهل بلاد الحرمين والامريكان وانما اقول بين العالم الاسلامي وبين امريكا وحلفائها فهذه الحرب هي حرب. Enligt uppgifter från en Londonbaserad arabisk tidning ska Osama bin Laden för 3 veckor sedan ha varnat för kommande attentat. I en intervju ska bin Laden ha sagt att det fanns planer på, citat, stora, mycket stora attacker mot amerikanska intressen. Då säger jag välkommen till Nina Hjelmgren, du är journalist med rik erfarenhet från Afghanistan bland annat. Är detta ett verk av Osama bin Laden, tror du? Sannolikheten finns där att det kan vara det. Han är inte ensam, utan han är då lierad med talibanrörelsen i Afghanistan. Han har inte bara tillgång till en grupp utan flera grupper, nästan idag en hel nation. Och han har också tillgång till den kunskap, den logistiska kunskap som krävs för att planera liknande attacker som är helt fullständigt osannolika. Men hur kan en person, om ändå med en organisation bakom sig, kunna genomföra och planera något dylikt i USA? Han representerar någonting väldigt många människor tror på. Han representerar ett hat gentemot väst och i synnerhet USA. Han representerar en vrede att man inte tas på allvar för det man står för. Och sannolikheten finns att den här vreden man uttrycker nu är ett sätt att kanske bli tagen på allvar. Men vad är han egentligen ute efter då? Hämnd. Man för vad då? Hämnd för? Hämnd för att man inte har tagit honom eller talibanerna på allvar. Man har de senaste dagarna har man bland annat föreslagit också att det finns en blind muslimsk ledare som sitter fängslad i USA efter attackerna just mot World Trade Center 1993. Och man har från talibanernas sida föreslagit att de ska utväxlas mot de här 8 utländska biståndsarbetarna som är anklagade för att ha spridit kristendom i Afghanistan. För ett par dagar sedan så försökte man få genom en självmordsattack då att döda oppositionsledaren Ahmed Shah Massoud också. Det kan finnas samband mellan de här olika händelserna. Sitt kvar, Nina Hjelmgren. Vi ska titta på ett inslag om just det här. USA är måltavla för många terrorgrupper i världen. Dagens terrorråd är det värsta hittills, men det är inte första gången World Trade Center just utsätts för ett attentat. Alive at this point. That isn't the kind of communication that we're actually capable of putting up yet. Right behind me, as you can see, an emergency worker. See the effects of the dust, huge ball of smoke covering the whole of New York City and, of course, the Pentagon.
some 3 hours after the blast, the smoke continuing to pour from the scene. Here now is a summary of the day's events. Discuss education. An apparently shocked President Bush gave this reaction shortly after the incident. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. I have spoken to the Vice President, to the Governor of New York, to the Director of the FBI, and have ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families, and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Terrorism against our nation will not stand. And now, if you join me in a moment of silence. May God bless the victims, their families, and America. Thank you very much. As Bill has just informed you, British Prime Minister Tony Blair offered this statement. Terrible, shocking events taking place in the United States of America within the last hour or so, including two hijacked planes being flown deliberately into the World Trade Center. I'm afraid we can only imagine. De här planen som på olika sätt har varit inblandade i de här olika attackerna idag, de här koordinerade attackerna. Det är alltså minst 4 passagerarplan från amerikanska bolag United Airlines och American Airlines som har kraschat, och vi vet fortfarande inte om möjligen ett av dem ska vara nedskjutet av då möjligen av amerikanskt flyg, men det är oklart. Men minst 3 i alla fall kraschade, och det är flera 100 döda bara där. Sen vet vi alltså ännu ingenting om omfattningen i övrigt, om hur många tiotusentals människor är som har omkommit under de här olika attackerna idag. Bara i World Trade Center arbetar ju över minst 50 000 människor varje dag. Det kan alltså ha varit 100 000 som har rört sig omkring de 2 rasade tornen vid den här tidpunkten. I Pentagon arbetar 20 000 människor. Där är det också stora skador. Delar av byggnaden har kollapsat. Så att det är fortfarande väldigt oklart hur stor omfattning den här katastrofen kommer att ha. Vad vet vi mer om hur det amerikanska samhället nu fungerar och svarar på attackerna och försöker få livet att fungera i USA? Det är svårt att säga. Det är oerhört belastning på alla telefonledningar. Det är oerhört svårt att komma fram överhuvudtaget nu på telefon. Datorerna är belastade. Det här kommer att vara ett enormt prov på hur starkt samhället är för att stå emot den här typen av katastrofer. Och vi, som Nina säger också, vi har inte sett slutet ännu. Vi vet ju inte vad det här kommer att, och hur det slutar, den här koordinerade attacken. Ingrid Törnqvist fortsätter att följa händelseläget. Här hemma i Sverige har också beredskapen skärps. Polisen har skickat personal till amerikanska ambassaden här i Stockholm. Rikskriminalen, Säkerhetspolisen och försvaret har suttit i möte under eftermiddagen. Det råder höjd beredskap på samtliga amerikanska byggnader, intressen, alla svenska flygplatser samt andra särskilda objekt som det kallas. Det här är alltså utanför amerikanska ambassaden för en liten stund sedan. Och regeringen har tillsatt en speciell krisgrupp som följer utvecklingen i USA. Kommentarer och reaktioner börjar nu strömma in från omvärlden. En omvärld som givetvis reagerat med chock och misstro. Aktuellt talade med statsminister Göran Persson för en stund sedan. Än en gång i det här läget så är det också angeläget att uttrycka inte bara vårt deltagande och vår avsky för dådet, utan också vikten av att alla demokratiska krafter världen över nu gör gemensam front mot terrorismen och detta blinda sätt att slå mot det öppna samhället. Statsminister Göran Persson, hur går det att undvika den här formen av terror? Det är naturligtvis genom en lång rad insatser, inte minst vad gäller underrättelser och underrättelseverksamhet. Att veta vad som pågår i terrororganisationer så man kan skydda sig mot det som nu har inträffat. Uppenbarligen är det här någonting som har skett i organisationer utan någon som helst insyn från staters eller myndigheters sida. Och
Det visar hur sårbart det är. Och det är svårt att exakt också säga vad som har inträffat. För vi vet ju fortfarande inte vilka som ligger bakom och vilket deras syfte har varit. En sak är ju säkert. Det kommer att få till resultat att världens krav på säkerhet och på underrättelser kommer att skärpas. Och vilka konsekvenser får det? Vi befinner oss alla just nu i sorg och i chock. Och nu ska vi agera så att vi i första hand får korrekt information och hävdar vår säkerhet. Sen slutsatser för framtida agerande, det kommer när vi har hela bilden klar. Statsminister Göran Persson i Rosenbad för en liten stund sedan. Kerstin Holm var reporter. Jag ska säga till nytillkomna tittare att ni sen tittar på en förlängd aktuell sändning. Flera terroristattacker har ägt rum under de senaste timmarna i USA. Bland annat har Pentagon står i brand, Vita huset evakuerat och World Trade Center i USA. Båda tornen har rasat sedan två plan flög in i de här jättelika tornen. Och tusentals människor uppges tros vara döda, tusentals skadade. Det är väldigt svårt att komma fram till USA och få korrekta uppgifter på läget, men det är alltså kaotiskt. Och den här pågående händelserna i USA har också redan fått konsekvenser för världsekonomin, Peter Avet. Ja, det kan ju först och främst kännas väldigt futtigt att prata om ekonomi i det här läget, naturligtvis när tusentals människor kanske har dött. Men det vi har sett idag i alla fall att man har stängt börserna i New York. De öppnade aldrig. De ligger rent fysiskt väldigt nära World Trade Center. Och i Stockholm har vi upplevt det största fallet sedan den svarta tisdagen 1987, 70%. Och börserna världen över faller också rejält. Frankfurt ner 11%, London nästan 6%. Varför detta då? Ja, världen var ju nästan nere i en lågkonjunktur globalt sett. Och här läggs då den här politiska risken nu som den här terrorattacken gör. Det skapar den här osäkerheten som då placerare, vanligt folk då som satsar, lägger sina pensionspengar i aktiefonder och liknande. De vill inte uppleva såna här saker. De blir rädda att ta hem sina pengar. Tack så länge, Peter Avet. Den ekonomiska aspekten där följer vi givetvis också under kvällens många sändningar här i Sveriges Television. Televisionsutsatta på plats. Vi har inte riktigt fått kontakt där än. Vi ska backa tillbaka igen några timmar för er som är nytillkomna och titta på hur all denna tragedi startade eftermiddag strax före klockan 3 svensk tid i New York. Frågor efter en